Hej, jag heter Freja Holmberg och jag jobbar på Göteborgs konstmuseum. Och jag ska prata om queera perspektiv på äldre konst. De äldsta konstverken är uppåt 400 år gamla. Och när man tittar på konst så finns det väldigt många sätt att tolka ett konstverk. Och det är lätt att tänka att den äldre konsten bara har ett sätt som är rätt att den tolkas på. Men det finns fler möjligheter och jag ska visa hur man utifrån ett normkritiskt perspektiv kan tolka äldre konst och kanske få ut lite mer av upplevelsen av konstverket. Det första konstverket heter Amaryllis och Mytilio och det är en scen ur Guarinis Pastor Fido. Det är en kopia av ett annat verk så vi vet inte vem konstnären är, men det är målat mellan 1599 och 1641. Den här tavlan, den här målningen, föreställer en scen med olika kvinnogestalter som har en ganska erotisk stund skulle man kunna säga. Ovanför dem så hänger ett tyg i träden nästan som ett vindskydd och det flyger några puttiänglar, alltså små bebisar med vingar och skjuter pilar åt alla möjliga håll. Och det här är kärlekens pilar som blir man träffad av dem då blir man förälskad. Det som försiggår bland de här människorna är att många av dem hånglar med varandra, de kysser varandra, de håller om varandra. De är halvt avklädda, många av dem, har ganska flygiga tyger, lite antik stil som halvt har fallit av på vissa människor och hos andra är de lite mer på. Och i mitten så sitter en kvinna högre upp än de andra och bakom hennes näpp till vänster om henne så är det en man då, och det är Mytilio. Han håller i en krona och ska precis sätta ner på Amaryllis huvud, för det är hon som sitter i mitten av bilden. Alla pekar mot dem, tittar på dem, eller pratar med varandra och gestikulerar mot dem som att de lägger märke till att någonting händer just där, just nu. Berättelsen går så här. Ett gäng nymfer i skogen utlyser en hångeltävling. Och en herde som brukar gå på åkrarna utanför skogen, han får reda på att det är kysstävling på gång. Han klär ut sig till kvinna för att få vara med. Han är ganska förälskad i Amaryllis som då är ledaren för nymferna. Och när han väl kysser henne så är det väldigt passionerat. Dels för att han tycker om henne men också är väldigt nervös. Och hon blir tagen av hans kyss och utlyser honom till vinnare. Som pris får han sätta en krona på hennes huvud. Och det är det ögonblicket vi ser här. När han lyfter kronan upp och ska sätta på hennes huvud så blåser vinden till och visar att han inte har några bröst. Alla är väldigt överraskade. Och här lämnas vi i den mest dramatiska scenen. Och vad som händer sen, ja, det kan man läsa om i böckerna. Men det här verket har ofta tolkat som en triumf av den, ska säga, den heterosexuella kärlekens triumf. Att han var man, hon var kvinna. Trots att han lurade till sig en kyss så var det ändå en äkta kyss som hon kände skillnad på. För han var ju man och hon var ju kvinna. Men det går ju faktiskt att tolka det tvärtom. Hon tyckte om honom för att han just den dagen var i drag. Och ingen såg att han var man. Han drag-queenade helt enkelt sig in för att stjäla en kyss. Och kanske kan vi också se det som den bisexualitetens triumf. Eller till och med homosexualitetens triumf. För utan den homosexuella erotiken i det här motivet hade det aldrig skett en kyss överhuvudtaget.